guys. Skivan där, är den okej eller? Den ja. Ja. Ja, det var den. Ja, skivan låg på. Ja, den är inte sprucket va? Ja, men då så. Ja, ja. Ja, men då så. Ja. Ja. Jajamän. Ja.
はいはい。はい。ああ。ああ。18 plus 8. Ja. Ja, det är 26. Ja, du ska gånger 6 eller? Hur mycket ska det vara då? Jaha, va? För det står per halvår eller vad man säger. Det står att man ska räkna per halvår. Alltså, ja, hur mycket man har i inkomst per halvår. Nej men alltså, 6 månader ska man räkna ihop. Står det på hemsidan. Ja. Ja, precis. Så 26 gånger 6. Nej, jag förstår inte varför. Hon kanske vill... Jag har ingen aning. Du kanske får fråga henne. Kan man ringa henne på något sätt, eller? Ja, jag kan inte just nu. Skriv 26 gånger 4. Ja, men då stämmer det. Ja. Ja. Ja, samma, eller hur? Då kanske det stämmer. Ja, det måste jag fått det på något sätt. Känns som. Ja, gör det. Då blir det mer. Ja. Ja. Ett. Ja. Det blir 158. Den som vi sa sist, den är med. Ja, så man räknar ut, jag kan inte räkna nu, jag håller på att lossa en bil, men när man räknar ut så då får man mindre om man tjänar mer. Ja, det stod att man ska räkna ut vad man tjänar på ett halvår, och ett halvår är 6 månader. Juni.
Det är så man ska räkna om jag har förstått det rätt. Juni till december är ett halvår och sen januari till juni ett halvår. Ja. Lägga? Ja, du måste nästan ringa in och fråga. Du får säga, jag tror nu. Ja. Frågade du om det var 6 månader som du räknade, eller? Ja. Men varför gjorde hon så för? Jag fattar inte. Kanske får... just det, de stänger klockan 1. Jag stängde nyss. Ja, nej, jag vet inte, men du får väl... får väl ta det som kommer och så får vi bara... ringa igen och kolla så att det är rätt. Jag kanske... torsdag och fredag så blir det rätt för mig att ringa också. För då är inte lika mycket att göra. Torsdag och fredag är lätt för mig att ringa. Vi får höra sen, jag har 2 bilar då, så jag håller på att filma också, så jag inte pratar så mycket.
はい。Jag tror att det är bra att du gjorde det. Ja, det kommer bli som det som hände sist. Mm. Ah. Hej. Du har kantskydd här också. Du har det här också. Du har det här också, kantskydd. Så, tack så mycket. Ha det bra. Thank you.
Hello, my friend. Hello. Welcome. 21 pallet. Yes. So these two, yes. Yeah. It's for you. Two for one. This is Cora, not for me. This is for me. Ah, one pallet. Bu Andrian. That is you. Ah, the Noxa. No. That is you, that is Boa Anders, one pallet. Okay. That is for you. Okay. You. One pallet is you. Yes, okay, I understand. Now I understand. Four pallets to know you. Okay. Yes. Let's go.
Jag ska ha 12 plus 13. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, yes.